Efter ett regeringsbeslut så klassas den ovanliga sjukdomen apkoppor som en allmänfarlig sjukdom. För att tala mer om det här ska vi ta och välkomna socialminister Lena Hallengren. Lena, varför har ni tagit det här beslutet? Ja, men vi har fått en hemställan från Folkhälsomyndigheten som helt enkelt vill att vi klassar det som en allmänfarlig sjukdom. Och det gör vi för att man ska vara skyldig att anmäla om man har sjukdomen. Att man ska kunna testa och smittspåra för att vi ska kunna begränsa det lilla utbrott som så här långt finns. Och vet ni hur omfattande den här spridningen av apkoppor är? Apkoppsviruset som det heter har ju upptäckts så här långt hos i ett fall i Sverige. Det finns ett ytterligare fall, inte ett, men det finns ytterligare fall i Europa. Så här långt kan man inte säga att det är många fall, men det är väldigt viktigt förstås att vi tar det på allvar, att vi så tidigt som möjligt gör just detta, se till att det anmäls, att vi har kontroll på spridning av viruset och att vi också ser till att de som skulle vara smittade både testar sig och att vi kan smittspåra för att begränsa. Finns det en rädsla att det ska få fäste i Sverige? Jag tänker att när du ställer frågan så tänker väl många säkert på den pandemi vi precis har genomgått i 2 års tid med enorma konsekvenser på hela samhället. Och vi ser inte och tycker inte att den jämförelsen ska göras, men det är klart att det är viktigt att inte få fäste för enskilda individer som kan bli sjuka naturligtvis. Men det är klassat som allmänfarligt för att vi ska se till att vi har de verktyg som krävs för att få kontroll på virusspridningen. Och just ordet allmänfarligt, hur farlig är sjukdomen? Vad vet man? Nej, men för den enskilde som drabbas så kan det vara lindrigt. Och det kan också vara så att man får symptom som gör att man behöver uppsöka sjukvård och att man kan behöva mer avancerad sjukvård. Och det är klart att det är väldigt viktigt för de som finns som riskgrupper att man kontaktar vården om man bedömer och misstänker att man skulle kunna vara smittad. Men jag vill ändå återigen säga det, att göra för mycket kopplingar till den pandemi som vi har varit igenom och till coronaviruset som vi drabbade genomgående hela samhället med en enorm snabb takt på smittspridningen. Den jämförelsen ska inte göras. Kommer det att åtas några åtgärder för att eventuellt stoppa en spridning, eller kikar ni på det just nu? Inte på det sätt som jag tänker att man funderar på med tanke på de restriktioner som fanns när det gällde corona och covid-19. Däremot så är det viktigt att den som misstänker att man trots allt skulle kunna vara smittad, att man då kontaktar sjukvården så att man kan göra ett test. Men återigen, det finns ett fall i Sverige, det skulle kunna bli fler för att vi ska vara på den säkra sidan, se till att vi tidigt vi tar åtgärder, så ska man då anmäla om man har sjukdomen och önskar då både testa som att det smittspåras för att förhindra vidare spridning. Lena Hallengren, då tackar jag för att du gästade oss. Vill ni läsa mer om apkoppor eller om andra nyheter, det kan ni göra på aftonbladet.se. För nu så tackar vi för oss.